Det saknades inte lägen för att vinna den här matchen, nej, men det slutade 1-1 här borta mot Gais på Gamla Ullevi. Mm. Vad säger du? Mm. Nej, men det är som du säger, lägen skapar vi och vi gör det på ett varierat anfallsspel och vi gör det på många olika sätt. Där är absolut tillräckligt mycket chanser för att vi ska göra fler mål i denna matchen, men den där sista pricken över i-et fick vi inte in idag, och det gör ju då att man tycker att det är en jämn match för att resultattavlan är jämn. Men jag tycker vi är det klart bättre laget. Och, en sån här match som man skulle kunna få för sig och tycka liksom att man är lite missnöjd med att det bara blir en poäng. Men vi har sagt från början att alla poäng in är bra poäng. Såklart hellre att vi hade vunnit och det hade blivit som det skulle bli med 3 poäng. Men vi kommer inte att nedvärdera eller undervärdera någon av de poängen vi tar. Utan det blir en poäng idag och då får vi jobba utifrån det. Hur var känslan i omklädningsrummet bland spelarna efter den här poängen? Ja, men det är ju lite blandat såklart. Det här är ett insiktsfullt gäng och också självkritiskt gäng. Och man känner att man har gjort en bra match och det tycker jag absolut att vi gör på många olika sätt. Där är tillräckligt mycket chanser för att vi ska vinna denna matchen. Men där är också lägen då som vi till exempel i anfallsspelet. Det var ett par tre gånger där vi kunde satt upp kanske till ännu bättre lägen när vi tog avslut lite hafsigt och slarvigt. Eller kanske till och med var fel spelare som tog det där avslutet. Lite mer kyla, lite mer kvalitet så hade vi kanske fått ännu skarpare chanser där. I övrigt så, spelmässigt så tycker jag att vi gör en bra insats. Och i nästa omgång vankas det seriefinal mot Falkenberg. Hur ska ni ladda upp inför den här i veckan? Ja, härlig match att se fram emot ju såklart. Som vanligt, det är ju, veckorna är ju inte jättespännande eller att de ser väldigt olika ut. Utan det är matchschemat som avgör, men det vi gör emellan det är att vi såklart tittar på denna matchen då igen och så analyserar vi det som vi har sett och så försöker vi filtrera det och ge spelarna feedback på ett vettigt sätt och avsluta denna matchen. Det vi har pratat om in till matchen så att man får ett besked kring hur det fungerade. Och är det någonting vi kan ta med in till nästa match så gör vi det såklart också. Så att, vi kommer att jobba på och vi kommer att träna med varierad grad också. Så att, vi ska vara väl förberedda till matchen till helgen här.